Denna film visar hur du söker vetenskapliga artiklar i Criminal Justice Abstracts. Du hittar Criminal Justice Abstracts i ämnesguiden för polisutbildningen. Criminal Justice Abstracts är en databas för kriminologi, polisvetenskap och andra närliggande områden. Databasen har referenser till artiklar i internationella vetenskapliga tidskrifter. Du kan få fram artiklar i fulltext genom en länk till Linnéuniversitetets server. Du måste använda engelska sökord, men den forskning som rapporteras kan vara från Sverige och alla andra länder. Forskare publicerar sig på engelska för att sprida sin forskning internationellt. För att göra det enklare att förstå hur man söker utgår jag från en frågeställning. Vilka attityder har ungdomar till polisen? Börja med att skriva ner din frågeställning eller ditt uppsatsämne. Välj ut de viktigaste orden i frågeställningen, i det här fallet ungdomar och polisen. Du ska nu välja begrepp på engelska som motsvarar eller ligger nära de utvalda begreppen från frågeställningen. Jag skriver in ordet youth för ungdomar och polis och klickar på search. Den här sökningen ger 1359 träffar. Sökningen har gjorts i fritext och det innebär att orden kan finnas i titlar, ämnesord och i sammanfattningen. Sökningen görs däremot inte i artikelns text. Kanske har författaren valt andra begrepp. Jag kan utöka min sökning genom att söka på synonymer och liknande begrepp. Jag lägger till or teenager, asterisk, or adolescent, asterisk. Observera att det måste stå or mellan orden. Då letar databasen upp alla referenser där något av begreppen finns. Det finns ofta flera ord för samma sak och det är därför en fördel att söka på flera alternativa begrepp samtidigt. Asterisken på slutet innebär att man kan få träff på alla ändelser. Teenager, asterisk, ger träffar på pluralformen teenagers. Adolescent, asterisk, ger träffar på adolescents, adolescent och adolescents. Denna sökteknik kallas trunkering. På samma sätt kan jag lägga till or law enforcement. Or utökar sökningen, man får fler träffar. And avgränsar sökningen, man får färre träffar. And används mellan de två olika aspekterna av ämnet, ungdomar, polisen. Att söka med and och or kallas kombinationssökning eller Boolsk logik. Nu har jag fått 2189 träffar. Det är allt för många att gå igenom. Jag lägger till attitudes för att få ner antalet träffar och mer fokus på attityder. För att avgränsa sökningen till artiklar från vetenskapliga tidskrifter bockar jag i rutan peer-reviewed. Här kan du också avgränsa till publiceringsår, till exempel 2005 och framåt. Nu är det bara 85 träffar kvar. Här är en kvalitativ studie om belgiska ungdomars uppfattning om polisen. Du får information om författare, tidskrift, ämnesord och en sammanfattning av artikeln. Du kommer till artikeln genom att klicka på fulltextlänken. Du kan nu skriva ut eller spara artikeln. Alla referenser till artiklar i Criminal Justice Abstracts har ämnesord. Fördelen med att söka på ämnesord är att de artiklar du hittar har mer fokus på ämnet än om du söker i fritext. Alltså skriver in ordet i sökrutan utan avgränsningar. När du valt att titta närmare på informationen om en artikel kan du klicka på ett ämnesord och fortsätta din sökning genom att kombinera flera ord. Om du får för få träffar i Criminal Justice Abstracts kan du pröva samma sökning i OneSearch.
Då söker du i flera databaser med olika ämnesinriktningar samtidigt.